Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. Blir ingen frispark för Ribeiro. Istället Amoran som försöker ta sig hela vägen igenom. Här kan det bli någonting för Öster, men vilken brytning där av Amoran. Samtidigt som långt och där mot Kosic som gör det som fin målform. Amoran. Ja, de mötte på försäsongen i Turkiet. En tuff kamp då. 1-0 till AFC blev det i Danmark. Lidholm. Ja, Amoran löser det där läcket. Och den första halvleken är... Sätter den mot Mamar. Kamp med Amoran. Ekeroth. Amoran. Titta. Här bryter han mönstret. Karlberg språng igen. Amoran kommer det mellan och frispark här för Östersund. Nu är det... Han ligger och leder med två bollar också. Så känns de otroligt vältränade. Det känns som att de... Amoran jagas av Mushin. Får ge sig av framåt. Han får också med sig frisparken. Amoran. Ja, kylig i det där läget. Gör det väldigt bra. Amoran, ja, löser det bra. Tande Bellman. Det är hög press härifrån Landskrona. Amoran, han skickar långt. Upp mot en käpp. Och så Fritzson som förlängde. Här är Amoran. Med Amat Kario. Så det är bytesdraget ifrån Paul här med dryga 20 kvar. Amoran. Gillar jag. Kosica in i straffområdet, jagas här av Fritzson. Giovanni Amat Kario. Peter Amoran. Kario, eller Giovanni var det som han hade emot sig. Och undan sen ifrån Amoran. Upp mot... skyndar Amoran dit och får med sig frispark. Och så Amoran. Flera spelare som sticker på djupet. Karlsson Gransch är en av dem och Mans. Den hamnar till slut här och nu är Edqvist. Han petar den vidare. Nu ett jättefint läge. Och bollen studsar och har sig och går i mål, men det är blåst. Att addera 8 olika målskyttar för de här 8 målen. Det där är nära att bli en mycket... Absolut, men jag tycker faktiskt att Östersund också har... En försiktig start. En Sima Peter i kamp med Amoran. Sinjan lyfter långt. Tänk upp där mot... Amoran går in och ramlar och det är frispark. Får se lite vad det blir för typ av matchbild här. Är det Peter Amoran, den unge backen som får frisparken med sig. Dragula för säsongen. Krusnell med lyftningen fram sen upp mot Lidholm. Och då är det Amoran som blir nedsnavad.